Oft lige var det som du den lige. Hej René. Hvad gør? Du er en aldrig uden svingkapper. Jeg tykker det er lidt halvklædt på något vis. Ja. Vad gott, vad är det vilka vackra blommor du har fått? Detta är magiskt. Den slår ut när solen stiger upp. När jag är lycklig sover jag inte särskilt mycket. Magisk blomma slår ut när solen stiger upp och dör klockan 11. Vad heter den då? Pumpa. Det här var faktiskt Selma skriven. Men det var lite svårt att läsa. Så far fick med sig en lapp till affären och så hade hon skrivit vitt papper. De andra hade ju sina smörgåsar i skolan på ett tidningspapper, men det skulle vara vitt papper. Lappen gick runt alla i affären för det stod ju alla där och pratade och det. Kom överens om att det stod vitpeppar. Så far kom hem med vitpeppar istället för vitt papper. Och då fick vi också ha tidningspapper och smörgåsarna. En skolkort ifrån Mörrum. Selma fick ju gå 4 kilometer till skolan. Men hon utmärkte sig ju ganska snart. Och hennes häftiga sinne och framåtanda gjorde att hon naturligtvis satte sig snabbast bredvid läraren. Selma drabbades ju av stor sorg. Hennes mor dog när Selma var 5 år. Men då fanns ju mormors mor till hans. Och hon levde ju till när Selma var 12 år. Men från 12-årsåldern tog Selma hand om hushållsarbetena hemma hos morfar. Gunnar träffade ju moster Greta. Var på dans och då hörde han ett jäckande skratt och då sa han: det skrattet ska jag försöka komma närmare. Och det gjorde han ju verkligen. De gifte sig sen då han var 33 och hon var 30 då. Mm. Och när han flyttade från morfar så köpte han en gård och de arbetade tillsammans där som ett lyckligt par. Och kooperationen, han var med i styrelsen för det. Så man kämpade ju då för att slippa handla av krämarna som man byggde upp kooperationen. En livsgärning. Vid 26 års ålder så gifte hon sig med far. Martins bo hemma, det är ju farfars fars verk. Han byggde ju till allt eftersom familjen blev större. Han var ju grundläggare. Han gick 8 kilometer till stan, la grunder till de fina husen där i stan. Och så gick han hem och fortsatte med jordbruksarbete. Men han hade ju oerhört god hjälp av min farfars mor som var så stark. Och det fanns en laggård som då syns här på bilden. Och i den fanns det ju faktiskt 2 kor, 2 getter, 2 grisar och kaniner och allt möjligt. Så vi led ju ingen nöd. Vi hade ju allt vi behövde i för sig. Mjölk året runt och sånt där. Ni köpte grisar för uppfödning. Helge Ny kom ju med en liten lastbil och där hade han små gulliga grisar och sådär, gulliga grisar. Och så skrev man på en växel då, vet du. Man hade ju inga pengar, men man skrev på en växel. Och sen när östen kom så slaktade man den ena grisen åt själv i familjen och en sålde man, då kunde man ju lösa ut. Det vill säga en växel. Så
Sådana grejer finns ju inte idag överhuvudtaget, vad jag kan tro. Men far och jag, vi får ju väldigt illa av slakten. Men Selma, hon var ju van vid detta, så när blod tappade sig ur så var hon ju framme med spannen och hinken och vågmjöl. Jag tog vara på det, körde ner näven och blandade upp detta, ibland blod och vågmjöl. Det gjorde man ju i blodkorvar förstås. Inget fick förfaras. Far stekte alltid äpplen till oss, och det är väl ett oerhört starkt minne av far. Dels att vi arbetade väldigt bra tillsammans med sten och sådär, och jord och sådär. Men att få stekta äppelringar med socker på, det var otroligt gott. Tack farsan. Två namn fick aldrig nämnas hemma hos Selma. Min farfar, Carl Johan, och icke heller Bernt Olof Fogelberg. Bägge hade gjort samma fasansfulla sak i livet. De hade lämnat sina barn i sticket och försvunnit till Amerika. I fjärde klass var jag ändå bäst i klassen och skulle ta emot premium. Och då fick jag instruktioner av min bestämda mor. Nu går du fram till prästen, tar emot boken med höger hand, lägger över din vänstra hand, tackar prästen och tar ett steg tillbaka, bockar, vänder dig och går och sätter dig igen. Skolkort. Alla de andra såg ut som vanliga människor, men Selma hade satt på mig skjorta och slips och jag var kammad. Morfar är ju min stabilitet i livet förstås. Jag var ju konstigt barn redan som konstigt barn. Men morfar förstod att man får vara konstigt barn. Och så lärde han mig allting. När du ska lyfta rymden så ska du knyta ihop hela kroppen och alla muskler, så klarar du ryggraden. För han var rakryggad. Ja, han betydde oerhört mycket. Morfar hade ju gått ställt, så han hade ju tidning. Karlshamns Allehanda, en fruktansvärt hög tidning. Men det hade ju alla. Anarkister och alla hade. Men vi hade ju inte råd av tidning. Så jag gick bort och hämtade morfars tidning. Så berättade jag för morfar att idag har jag skurit ljung för att ge korna. Då gick morfar ut och lastade upp i klass och kom hem. Jordärtskocka. Gör en underbar redning. Stuvning kanske det heter. Stuvning. Nässlorna blommar alltid. Harry Martinsson. Nässlorna blommar. O systrar, o bröder, vad som än händer på jorden, glöm ej dessa orden. Vad som än må komma av hor och eld och upplopp över jorden, giv doft i blomman. Harry Martinsson. Basilskräck, kallar vi det. Basilskräck, kallar vi det. Allt väl? Jajamän. Lysande tider vi lever i. Irene, hon försvinner här. Jag kan säga det. Får stå ut med mig, kom. Ja, och vad har den här rutan med stilt då?
hände det. Lysen, jag får gömma den också då, så kyler den lysen. Under bänken. Ja, här. Här precis. Min lilla dotter och jag, vi byggde gran och kraftverk 1957-58. Och nu så hände det att man gjorde som alla de andra. Höjde en centimeter i sänder tills dammen brast. Och då låg de 80 cm över tillåten dämningsgräns. Och de har kört kraftstationen så att betonggolven, mina betonggolv, har spruckit. Så enormt snikna är de alltså. Man har bara ett i sinnet och det är pengar. Oj. Ja, ja. Så går det till i kriget. Mitt starkaste intryck av Selma är ju naturligtvis när kriget bröt ut, så blev far väckt mitt i natten och då kom brevbäraren och sa att nu ska du sammankalla de här männen och så ska ni mobiliseras och finnas i Karlshamn imorgon bitti. Det var ju den 10 april 1940. Och sen blev far kvar i det militära i 5 år. Men då samlades vi ju då i stora rummet för att, ja, det var ju bara Aina och jag och mor kvar, för början han bodde ju hos Grönlands då. Men det fantastiska var ju då när ljuset var släckt och Selma började deklamera alla fantastiska hundratals dikter. Från början till slut. Det glömmer man ju aldrig. Hon hade nämligen en så här tjock anteckningsbok, vaxdukspärmar. Och hade alltså skrivit av alla dessa hundratals dikter. Du lilla bäck som gillar käck genom grönan lund. Hör upp och lek med mig en stund. För for du fram i yster vår flods lek, i grönska och bland kabbelek. Nu går din monotona gång, fjättrad i betong. Du lilla vattendroppe, du lilla molekyl, tar hälsning med från landet med asyl. Och när du kysser stranden av en fjärran ö, minn den om att kärleken kan aldrig dö. Selma. I fattiga Blekinge hade vi ju då möjlighet att tillverka smågatsten. Och min far körde kranen, en derrickkran med motor. Han fick ju sköta motorn och hissade de upp de blocken ur själva gropen som man bröt stenen, va? Och så rallade han ut stora block till var och en stenhuggare som gjorde smågatstenar. Så han fick själv klyva ner dem från jätteblock? Det gjorde ju då stenhuggaren. Men det bygger tydligen på att man delar i mitten hela tiden.
Ja, ja, man gjorde skivor. 10 centimeter tjocka skivor. Och sen högg man ut smågatsten. Otroligt att berget var så homogent. Att han inte ville spricka och dra sig i sidled och sådär. Jo, när de handborrade ju då, va? John Berntsson, han var ju med och vred. Och så var det 3 man som slog i takt och bang, bang, bang hela tiden. Och när han inte ville att de skulle slå längre, la han bara tummen uppe på nacken. Och då slutade de att slå. Och så sköt de ju med krut. Och då blev det ju olika. En del var ju inte lämpliga att göra. Utan de tog ju min far och rallade ut på tipp i den ändan. Och när det varit en lagom bra block, då körde han ut det till stenhuggaren. Men faran tänkte att vi skulle bli miljardärer. Så därför byggde vi ett hönshus hemma. Och grundläggningen var ju naturligtvis sten. Och när far gick till jobbet då, märkte han ut när jag skulle slå ett kilhål. Och då hade han ju sett till att smen då hade vässat kil. Vad heter det? Borrmejslarna eller ja, pikmejslarna. Och där gjorde jag kilhål precis som far hade sagt. Nej, det var ju bara att plocka sten ur jorden, för det var ju så sten. Och bara att hämta, bryta upp i åkern och så ta hem. Och så. Det var ju kil och 2 bläck och kil. Och sen slog far då, sakta, efterhand, började ena änden och slog och slog och slog. Det var rätt fantastiskt. Ja, det är skiftesväggar hela byggnaden. Stolpar, skiftesväggar. 24 år. Åkte ju 100 mil upp till Näverred och byggde kraftverk tillsammans med hans majestät Konungen. Och så tyckte jag väl att jag borde förkovra mig i matematik och sådär, så att jag åkte till Hässleholm i 2,5 år. Inga saga, Linnea. Jag var helt övertygad om att jag aldrig skulle bry mig om damer överhuvudtaget. Tänk om de hade samma temperament som min lilla mamma. Men så var vi ute och sprang, min rumskompis och jag, och då så var det en moped som inte gick igång, och då försöker man ju alltid hjälpa alla människor. Jag sprang igång den där mopeden, och på mopeden satt Inga Saga. Och sen var det ju så att hon klapprade på asfalten med sina högklackade skor, och vi satt och läste då med öppet fönster, och så blev det som det blev. Vackrare för varje dag. Hennes mor i sin tur, Anna, hon var världens vackraste 100-åring. Anita Hellegren, hon gifte sig med min skolkamrat i Hässleholm, Bo Hellegren. Min blivande fru Inga och hon var de bästa av vänner, Anita och Inga alltså. Och de ville ju vara damer, så de åkte ju ner till Malmö och köpte handsydda skor. Ja, de fick åka ner och ta mat först på de tjusiga små fötterna och så hem och spara ihop all förmögenhet. Men gick omkring med handsydda skor och spelade damer och hade flor på hatten. För genom flor blev skönhet ännu större, om det är dubbelt så stor, så att de var oerhört vackra.